Vi återvänder till Sverige. Flera lastbilar och personbilar har krockat på E6 utanför Rydebäck i Skåne. Omfattningen av olyckan är fortfarande oklar. Det ska vara flera fordon och det är rejält halt säger man vid polisen i Malmö. Och olyckan inträffade i norrgående riktning på E6. Larmet om olyckan kom strax innan klockan nio idag på förmiddagen. Det är flera stycken fordon som är inblandade. Polisen har inte exakt koll på hur många. Till följd av olyckan så råder det också totalstopp i trafiken i norrgående riktning och det är mycket halt på vägen. Det här är ju någonting som man har pratat om tidigare under dagen, att det kan vara problematiskt på flera vägar runt om i Sverige. Uh, i och med det rådande väderläget.